Året var 2020, corona var i full blom och ID3 började säljas i slutet av året. September började de första leveranserna komma. Men redan samma år så visade man vad skåpet skulle stå, eller snarare bilfärgerna, för ID3 blev 2020 års mest sålda elbil. Och sen har Volkswagen legat på toppen med Volkswagen ID3 och Volkswagen ID4 framförallt. Nu så är det dags att återlansera ID3 i en uppdaterad version. Det som var intressant med det första ID3 var ju att den drevs av det faktum att det inte fanns så många konkurrenter på marknaden för en elbil som kostade under 500 000. Då gjorde den inte så mycket att den såg ut lite som att någon på Volkswagen tyckte att nu ska vi modernisera oss ner till kidsens nivå och hade en intressant utformning. Min goda vän Kristoffer Rask på Allt om elbil konstaterade att det vi hade här nere tidigare, det ser ut som fiskfjäll. Det är lyckligtvis då borta på ID3-an version DOS. Och vi har också en helt ren motorhuvud här. För tidigare så var det någon svart intressant detalj som täckte halva motorhuven. Vi har fortfarande ingen frunk naturligtvis. Borta är också fiskfjällen här på sidan som man hade någon klistermärke var det ju, som jag trodde aldrig skulle överleva tvätten, men det har de väl gjort. Standard är också den här silverlisten här som ger den. Den är snyggare med den. Förr i tiden så var det här partiet reflex och här var lamporna. Köper vi till ID Matrix, det lite fetare adaptiva ljuspaketet till denna bil, så är detta också numera en lampa. Däremot så är det fortfarande ingen ellucka, lika mycket packning och någon hydraulkrok har vi inte, förutom då möjligheterna att sätta in den här för cykelställ. Bakljusdrift gäller, vi har inga fyrhjulsdrivna ID3-er, även om det hade varit en liten cool krabat ID3 GTX. Va? Hade inte varit det. Vi har inte kvar det här 45 kWh batterivarianten som gjorde att de kunde lansera de här för runt 400 000. Utan vi har 58 kWh och 77 kWh. Och då är det netto, alltså vad vi kan använda på dessa bilar. Skulle vi välja det 77 kWh stora batteriet, då har vi inte 3 säten här bak, utan då har vi bara 2. Och det har med vikt att göra. Således så tror jag att 58 kWh batterivarianten, den är den varianten som säljs här i Sverige nästan bara. Och det betyder ju också att så här snabbare laddning och sånt som erbjuds här i de uppdaterade varianterna, det gäller ju inte den som är mest intressant då. För det gäller bara 77 kWh batterivarianten. Så att vi är fast här med 120 kW snålladdning och en lägre än så som en genomsnittlig laddtid eller laddhastighet på mellan 10-80% som vi brukar jämföra med här på min kanal. Och det är alltså nere på en bra bit under 100 kW. Optimal laddkurva är faktiskt 0-48%. Däremot så har vi äntligen plug and charge. På Ionity funkar det här i Sverige. Det är liksom en kompakt, det är en C-klass bil. Och det är ju inte gjort för att stora vuxna män som jag ska sitta här bak. Det är ju väldigt, väldigt tydligt. Det här är en bil för folk som sitter fram. Och sen så kan vi få plats med människor här bak också. Helst om de är kortare. Nej, inte kortare. Lite smalare än mig. För att höjden är faktiskt inga som helst problem med. Den börjar inte sluta riktigt förrän bakom här. Så det har de gjort bra. Men det är också därför vi har det här gulliga utseendet. Stora bulkiga handtag. Det låter bättre att stänga inifrån än att öppna utifrån. Utifrån och stänga och öppna utifrån låter lite så här burkigt. Nästan lite skåpigt känsla. I övrigt så insidan här är precis som utsidan förändrad upp till den nivån så som vi förväntade oss att ID3 skulle vara från början. För första gången vi satte ID3 och det var ju första elbilen från Volkswagen då. Och det var första gången vi såg de här touch
knapparna. Det var första gången vi såg den här skärmen. Nu är det 12 tum som standard. Tidigare var det 10 tum. Första gången vi såg den här touchskenan här. Den är fortfarande inte upplyst på dessa bilar, men den kommer att bli upplysta. Becksvart på natten. Kvar är den här snålt tilltagna lilla skärmen, förarskärmen, där vi i mitt tycke får alldeles för lite navigeringsinformation. Det är bra med den uppgraderade skärmen. Sidorna så har vi tyg. Det är den bästa uppgraderingen tycker jag. Annars, jaha, det går liksom inte mer än att faktiskt bara ta upp det faktumet att det är de här touchknapparna. Och det är ett större problem för oss journalister som testar olika bilar. För vi är så vana vid annat. Men de, eller du som är intresserad av en ID-bil kommer ju lära sig de här touch-varianten ganska omgående då. Så att det där är egentligen ett icke-problem. Och då kommer ju den viktigaste frågan då. Grundpriset är 480 000. Då får vi ju en mer uppgraderad variant som vi fick tidigare. Automatiskt blända av. Dock inte adaptivt så att blända av bara vissa partier och så. Det måste vi uppgradera. Det ingår lite bättre stolar, sånt ingår. Och det var, jag tror det var 13 000 kronor extra då som ingick. Men vill vi verkligen ha allt som är roligt med att ha bil, då pratar vi till exempel panoramatak, vi pratar 360-kamera, vi pratar filhållningsassistent eller travel assist som det heter på volkswagenska. Då sätter vi ihop lite sådana olika paket. Då hamnar vi på ett pris som är 4 000 kronor strax söder om 600 000. Men då å andra sidan så kommer vi till ett pris där många av de dyrare konkurrenterna börjar. Då naturligtvis att vi har lite större bil och sånt. Så att man ligger positionerad rätt bra. Och den största konkurrenten mot ID3, det är ju faktiskt koncernsyskonet Cupra. Cupra Born, som ju är i princip samma bil då. Men Cupra Born var ju den bilen som folk kunde sätta på sin uppfart med stolthet, tror jag. Den gick ju väldigt bra just för att gamla ID3 såg ut och var lite annorlunda. Var lite barnslig nästan. Nu tror jag att den bil som kommer att få offras i försäljningsstatistiken, då blir det Cupran istället. För nu helt plötsligt känns ID3 mer mogen och redo för uppfarten. För min årsgrupp till exempel, 40-åriga män. Annars så kommer man ner på MG-nivå och då blir det naturligtvis billigare, men samtidigt så, även om Volkswagens infotainmentsystem här inte är perfekt på något sätt. Och körassistensen är verkligen inte perfekt. Kurva längre fram. Vad i helvete? Var den bromsar? Nej. Gjorde du det där? Jo, den bromsar ner till 45. Det var dummaste jag var med om. Så är det fortfarande en helt annan nivå av ombonad och man känner, vi känner ändå liksom att det är en folkvagn vi kör runt i. Därför så har den ju egentligen fortfarande inga större konkurrenter så, utan det är fortfarande inom koncernen. Cupra eller ID3, ID3 eller ID4 då, lite beroende på behov. Vi har också två nya färger ska sägas. Den här röda, den är känd sedan innan då, och har sålt sig den gamla. Men vi har en blå som heter Costa Azul, som är metallic färg. Och sen har vi Dark Olivine Metallic, som är en intressant färg för den skiftas beroende på vad den har för ljus på den. Lite som leksaksbilar hade när man var liten. Riktigt snygg är den. Och den bör ni kolla in om ni ska köpa en ID3. Så med det tackar jag för mig. Hoppas ni tyckte det var intressant. Ge i så fall en tumme upp och så kanske prenumeration vart det lider. Om ni är sugna på fler bilrecensioner och fler biltester. Det är ju inte en recension. Det är ju en hands-on här. Vi har haft bilen i några timmar bara. Eller någon timme till och med här för att köra hit.